Hej hej mina kära vänner och välkommen till Kingdom Hearts 3. Och det här spelet är ett spel som jag har väntat på i 15 år, 14 år är det va? Det kom ut 2005 tror jag, förra spelet, det vill säga tvåan. Och det var på PlayStation 2. Och ni kanske har hört talas om den här spelserien, för att det kommer massa andra Kingdom Hearts-spel. Nu kan jag fel, men jag har för mig att det är 15 olika spel som kommit ut totalt. Men det är alltså två spel som är i main storyn. Och det här är så extremt komplicerad runt omkring karaktärstory. Det är jätteroligt, för det handlar om att man spelar som Sora, som springer omkring med Kalle Anka och Janne Långben och går och springer igenom en massa olika Disney-världar. Och det är jättemysigt på det sättet. Och det är jättevacker musik. För det här är alltså kärleksbarnet av spel från Disney och Square Enix. Alltså Disney som är Disney och Square Enix som bland annat gjort spel som Final Fantasy-serien, som inspirerar många karaktärer i det här spelet, vill säga. Bara många karaktärer faktiskt är med i det här spelet, vill säga. Och om ni är väldigt intresserade av att veta allt om såna här grejer, så hittar jag en intressant video gjort av Barry Kramer, som var editor för Game Grumps ett tag sen tillbaka. Han har gjort en video som heter så här heter filmen. Det heter A Good Enough Summary of Kingdom Hearts. Och jag tänker att jag ska snöra ner en liten länk här nere, så jag kan gå och titta på den ifall ni är intresserad av storyn runt om Kingdom Hearts. För den är alltså 3 minuter lång där han sammanfattar hela storyn. Och det är jätteförvirrande, men också fruktansvärt roligt. För main storyn är ganska enkel egentligen. För det handlar om att Sora och Goofy och, eller alltså Långben och Kalanka ska helt enkelt rädda universumet. Kan man säga. Eller ja, typ. Vi hoppar in och vi vill köra. Om ni vill veta mer storyn så kan ni gå in och kolla där. Jag kommer köra på och sen så förklarar jag lite grann av det som jag kan. Och jag ska säga att jag kan ganska många grejer om det här spelet. Och typ Riku och Kairi, två nyckelpersoner i det här spelet. Riku är typ bästa vännen slash rivalen. Och Kairi är som kärleken, kan man se det som lite grann. Nu hoppar vi in. Det var långt nu. Långt intro för mig att prata om det här. Men beginner mode, easy mode, pa. Standard mode, recommended first time players. Pa. A thrilling challenge except with powerful enemies. Jag vet inte. Jag ska köra standard proud. Vadå proud? Nej, jag är inte stolt. Vi kör på det här. Vi kör standard. The brightness. Kör på lite brightness. Det blir bättre för filmen. Så, perfekt. Vi kör bara. Hoppa rakt in. Och det här kommer bli jättemysigt. Alltså, jag har verkligen... I 14 år har jag väntat på det här spelet. 14 år sedan kom tvåan ut. Så det här är helt crazy. Okej, så. Och han till höger, den blonda, vet faktiskt inte vem det är. men alltså det är Sora, två bilder där, och sen är det Goofy eller Långben. Jag har sett på engelska av en anledning. Långben och Kalle. Det här, det kommer bli spännande, för det kommer vara mycket. Det här är ju ett äventyrs RPG-spel. Och jag känner verkligen att det kommer bli kul, för att det är ju mycket ganska lättsam story. Det brukar ju vara man måste slåss mot egentligen de onda, helt enkelt, som letar efter Kingdom Hearts. Och då skickar massa heartless och nobodies mot oss, som de kallas. Och det är jättekomplicerat varför det heter nobodies och heartless egentligen. Men essentiellt är det en person som blir av med sitt hjärta bara, helt enkelt, kan man se det som lite grann. Det är lite tolkningar där. Men gud vad det ser bra ut. Oh my god. Och det kommer ut idag. Och idag är min födelsedag. Kommer jag fram till just nu. Jag glömde säga det. Det kommer ut idag. Jag spelar in idag. Det kommer ut när videon kommer ut imorgon. Eller som för er idag. Den 30:e. Kul grej. Så jag spelar det på release. För en gångs skull. Åh, det ser så bra ut. Oh my god. Och jag ser fram emot det. För det, jag hörde den i starten. Det var en main theme från Kingdom Hearts 1 och 2 tror jag, som de hade remixat och sen som bara gjort en ännu mer pampigare. För det här är också en spelserie som alltid var så sjukt satsad, och det märker man att det har de gjort nu också, kan man väl säga, lätt sagt. Vad i hela friden är vi nu? Jag bereder på att bli riktigt förvirrade. Nej, men det kommer bli roligt, för det blir mycket enkelt så när man kommer in här för en stund. Så jag tänker att jag ska försöka. För jag har ingen aning vart det här utspelar sig eller när. Det har varit lite tidshopp och grejer. Det är mycket röskor att spela. Jag får förklara sen, tror jag. Hörni. Ancient Key War. All right. Long ago,
Keyblade wielders waged a war over the ownership of life. Ja just det, för det är ett av de gamla spelen, då handlar det om det här kriget om the keyblades, det som nyckelsvärden. I wonder what they planned on doing with Kingdom Hearts after making it appear. Bra fråga. Who knows? I don't get why anyone would initiate a war. Ja, det är en bra fråga. Varför ska man kriga? You know the lost masters. De försvunna mästrarna, okej. Okay. They're the ones who started the Keyblade War. Never heard of them. Where'd you hear about that? Or they're the ones for whom the war started. Oh, snap. I'm not following you. You can drop the facade. Facade? On that land shall darkness prevail and light expire. A prospective Keyblade master should know this. If you say so. The gazing eyes. Där har vi en Keyblade, vad cool de är. Det är så nyckelsvärd, jag tänker, det är det som hela spelserien handlar om. Really? I'm not so sure about that. Besides, who's to say I can't change it? And maybe light will prevail. Så är de här onda, eller? Pretty confident. Eller är det kanske bara deras spel i och för sig? Perhaps, but unlike darkness, there's more light than meets the eye. You might be surprised. Oh, I hope so. Det är ett coolt schackspel de hade. De pratade egentligen om bara det gamla forna kriget, och så tänker de det var som hur de pratade om det de spelade med varandra. De kanske kan ändra det lite grann. Och då är frågan, var det liksom ett prat om faktiskt det vi ska uppleva, eller? Eller vad pratar de om? För jag vet att det här Keyblade War, det är något som var ett av de här sidospelen som kom. Handlar mycket om The Keyblade War. Och det hade varit så många sådana nyckelsvärd som krigare som slogs mot varandra. Och sen var det bara en som överlevde. Eller något sånt där. Tjena hörni, snabbt lite inflik här från Framtidsdanne. Det är som jag laddade upp den här videon och sen så blev jag blockad av Disney. Så det här är jag, Framtidsdanne. Hej, kul grej. Jag var tvungen att ta ner den videon, redigera om den, och det tog ganska lång tid. Så istället för att försöka censurera ut vad som är helt blockade grejer, så väljer jag istället att ta bort det helt och hållet. Så det kommer att bli några små konstiga kanske gaps, det kan hoppa vidare lite grejer som ni kanske missar, lätt story här, vilket är bra, eller hur, när det redan är så förvirrad story. Jag ber jättemycket om ursäkt, men jag kanske inte gör så mycket. Om det bara hade varit något att Disney ville ha liksom reklam intäkter och liknande, så hade jag varit helt fin med det, men de tog bort den, blockade den helt och hållet, så jag kunde inte göra någonting. Vi fortsätter här, det blir bra. Nu vet ni varför det blir lite klipp här, men det blir, vi kör. Okej, jag är redo. Jag är så galet redo. 14 år senare. Vad ska det handla om? Vad ska hända? Vilka världar kommer vi komma till? Jag vet inte. För när jag var på Comic-Con, då fick jag pröva. Då kunde man vara i Toy Story-världen och man kunde vara i Hercules-värld, tror jag. Åh, det är samma musik! Som när man får välja, tror jag. Det var, ja, fick man stå på de där typ speglarna, eller vad säger jag, fönstren och sånt. Murals. Yeah. Hello. I och för sig det är coolt om jag ska vara... Vad man ska välja bort igen, tror jag. Så jag ska kanske välja... Det finns 7 hjärtan att rädda. Okej. Okay. Ooh. Hej. Ja, okej. Okay. Man kan tilta och rundfroppa. Yay. Yeah. Yay! Yeah! Och sen, okej, okay, kameran känns bra. Känns bra. Yes, yay! Den gröna situationen, command appears. Okej, okay, kommer grön, och nu kan du pressa trekant för att göra special actions. Okej. Okay. Special action. All right. Det är ju jag. Oh! Oh! Hello? Oh, okej. Okay. Oh! All right. Oh, alla flashbacks, alla bilder från allt för hur det var förr.
Glöm inte vem du är. Glöm inte. Oh, Riku när han blev corrupted. Det där ser ju som det var old school grafiken också. Så måste jag verkligen bara ta rakt av därifrån. Ja, det såg ändå bra ut redan då tycker jag. Yeah. All right. Och de ska förklara någonting för om man inte har kört de gamla spelen. Eller om de kommer bara, men här, där händer grejer. Vad är det du vill ha? Så jag ska välja typ magi, attack eller vänskap, sköld. Magi tycker jag lät fräckt. Det känns som att eller? Ah, det är så svårt att bestämma för det här är så svårt för mig att välja för. Det här är typiskt för alla sådana spel. Jag bara, jag vet inte vad jag ska välja. Jag tror inte jag vill ha om det där sköld. För han fick alltid väldigt, sen så attack. Ska vi ta magi kanske? Ja, svärd. Nej, magi. Nej, och det står wisdom. Visdom, skarpt sinne som kan ge dig mystiska och starka krafter. Är det du vill ha? Ja! Oh yeah! Keyblade. Yep. Okej. Okay. Får jag välja fler grejer? Man brukar få välja bort en typ. Så det är min svagaste då i sådana fall. Okej. Okay. Wow! What? Pinky swear. Eller? Alltså måste jag välja de här grejerna? Vad är det? Liten hundis. Vet inte vad det är. Vilken kraft söker du? Okej. Okay. Så det är mer kraft där. Ja men det är lugnt. Vad är det här då? Choose the mystic. Mystiskt. Krigaren. Eller guardian. Alltså jag väljer krigaren för jag ska vara magisk krigare. Det är coolt. Kraften hos en krigare. Oövervinnligt mod. Är det kraften du söker? Ja, men det skulle jag säga. Boink. Yeah boy. En bra kombo. Det är det jag brukar vilja köra som. Magisk krigare tycker jag är lite coolt. Är det här den du är? Sure. Det är jag. Sån är jag. Det är bra. Japp. Åh, hörde, det här kommer bli coolt. Jag är så laddad. Det är ett lite långt intro, men jag kan leva med det. Det är sagt, vi gör en extra lång episod. Får vi se det när jag har tid att se det här. Alltihopa. Ska vi lära oss slåss nu också kanske? Vi kan slåss mot ett så här... Heartless. Är det om det? Ja. Så mycket symbolik i det här spelet. Så bra, så häftigt. Alright. Så. Upp. Yeah. Alright. Ingen röst på honom än i alla fall, men. Can't say a word. Alltså det ser så galet bra ut. Oh my god, kolla här bara. Alright. Så. Där kommer de. Där är ni minsann. Evade, så attack, exit. Kan bli lite kombos där. Fyrkanten, without moving a sword will block. Okej. Okay. Du kan se att du kan dodge. Okej, okay, jag fattar. Locking on enemies, press R1. Okej. Okay. Attacking. Yes, jaha, det var två, okej, okay, bra. Yep. Yeah, kom här. Ja, det här är heartless, precis. Yep. Yeah, boy. Lätt start. När det kommer bossar och grejer, då är det svårt. Typ som nu. Hej. Det här känner jag igen. Är det samma som det var? The giant heartless. Wow. Ursäkta. Åh nej. Åh nej, kom ner. Yeah, boy! Åh nej, oh! Oh, Jesus! Okej, men det är lugnt.
Ja, yeah, jag missade. Okej, okay, det är lugnt. Ah, där var den. Ja, hans hand är hans svaghet. Det är okej. Okay. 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 Jag vill lära mig magi för tusan. Jag får... How? Not cool, not cool, not cool. Nope. Not cool, not cool. Det är lugnt. Nu är det. Ja! Ja! Nej! Nej! Ah! Okej. Okay. Ja! Oh, han har två rader med liv. Schysst för det då. Det är lugnt. Got him. Han var långsam i alla fall, så det är lugnt. Bah! Hans hand är hans svaghet, det vet alla. Oh! Okej. Okay. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Ah! Nej! Inte den där. Jag såg det. Det är lugnt. Ah, nej! Ah! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Garm, garm. Oh, okej, okay. Det känns som vi kan klara det i alla fall. De har inte gjort det med så mycket. Wow, au, okej, okay. Det gjorde ont, det gjorde ont. Det är lugnt. Aj! Yes! Du lärde mig Water of Fire, nice. All right. Det är två magier. Do you seek further guidance? Help me remember, teach me how to fight. I'm good now. Jo, jag klarar mig. Behöver mer hjälp så gå in till tutorials. Tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Det blir bra. Det var coolt, det var coolt. Och det blir som roligare kombination när man kan faktiskt göra lite magier och grejer. För då, man får ganska snabbt tillbaka mana för mig. Det beror, beroende på hur mycket gubbar man dödar. För man får som små bollar som gör grejer. Oh, säg något. All right. Acting now to rouse them from their slumber. Måste besegra säg något. Okej, okay. Vi har besnackat om det förut, ja. Mm. Till Mark och Mastery, okej. Okay. Åh, oh, nej, vi failade alltså. Åh, nej. Så vi är never lätt igen. Det är det de säger. Bap, bap. You must regain all the strength you have lost. Ah, oh, tack för den. It is foolish to expect a complete recovery. It's absolutely vital. Kolla på honom. Power of waking. Failed to master during your exam. Okay. There's someone who lost his strength and found it again. A true hero to whom you ought to pay a visit. Okay. Perhaps he can point you in the right direction. Så löjligt. Yes. Du ska ta hand om mig, det är bra. Ja, det är bra. Tack så mycket. Alright, sorry, you're best. Yes. Oh. Vänskap. Let's go. Oh, yes. Vi ska klara det här. Så löjligt. Åh gud, jag kan inte översätta allt de säger. I och med det är röstskådespel också. Jag hade lite hoppats att jag skulle vara svenska någonstans på det här. Men jag hittade ingenting i inställningarna förut. Jag skulle kunna kika på det igen sen. Men jag tror inte det. Åh, de här skeppen var så löjliga. Det var Piff och Puff som byggde ihop dem. Som byggde sina egna rymdskepp. Jag tyckte det var jättenice. How are we supposed to get there now? Hur ska vi klara det? Ta oss dit. Jag trodde du visste. Looks like all the old highways are closed. Oh, allt är stängt och det måste jag få börja igen. Sid say that Sora should trust the guidance his heart gives. Oh, vi ska följa vårt hjärta, okej. Ja, vart ska vi fara? Det gör ju verkligen det. Det tar sin tid. Since we've already been before, why don't you try picturing our friends like we're there? Ah, all right, vad är det här vart där? Sorry, I got nothing. What did you expect? May your heart be your guiding key. Åh, visdomsord. Visdomsord. Right before we went on one of our real important adventures. Really? Ring a bell? Maybe I just imagined it. Nej, jag tror på dig. Långben och Anna. Guiding key. Han har koll. Så, hur hittar vi? Ah, vi ska bara fara någonstans.
Ah, den nyckeln är vår nyckel. Jag förstår. Ah. All right. Olympus Coliseum. Okej. Vi ska svara till Hercules alltså. Vad bra. Då får vi dit och träna lite igen. Zero to Hero. Det är bra, då har jag ett namn på videon också. Kingdom Hearts 11.9 2 eller är det 1.9 2.9. En trofé, a new journey, vad bra. Tack för det trofé, perfekt. Vad menar de med det? Ska vi fara tillbaka för att det var med tidigare? Men det har ju varit med i ettan också. Åh, oh, vad förvirrande. Men vi ska fara dit så, det är bra. The time had come. The planets were edging into perfect alignment. Mm. And the plan Hades devised 18 years ago was about to reach fruition. The fates had predicted this very future. Inte Hades. He would seize control of Olympus and rule over all the cosmos. Oh, Hades. Så arg. Using Terra, Cloud, and Orin. Ah, just det. Final Fantasy karaktärer. The hour was not yet right. Åh, så coolt. Så coola. Mm. Eller? A wave of darkness slants down from their celestial rank. Oh yeah. Titanerna! Oh yeah. Monstrosities that Sora and his friends had already fought and bested before. With both the Titans and his longing for vengeance against Zeus reinvigorated. Oh nej. Hades began his attack on Olympus. Ah, så vi måste rädda Olympus, jag tänker. Det var det som vi behöver för att bli oss själva igen. Vad är det här för Sora? Ja, det är som en tweet från dem. I don't think I've ever seen a place more beautiful. Jag har aldrig sett så vackert ställe. Det håller jag med om. Hashtag heart sky. Hashtag heart sea. Where hearts return. Åh, vad fint. Vilken fin liten tweet. Ja, vi fortsätter. Jag känner att det ska bli en längre video. För det är så mycket story just i början på den här spelet. Och ibland är det galet mycket story. Men jag tror det kommer bli nice. Jag tror det kommer bli god. För det här fick jag ju välja att köra på Comic-Con. Jag körde Toy Story när jag prövade igen. Det var coolt. Nej men. Mm, hur ska det gå? Mm, vart är allihopa? Nope. Looks like we missed the Colosseum. Vi får bara springa helt. Was a little off again. Sorry. Men förlåt då. But we need to go. Yeah. All right. Vi ska gå och rädda alla. Och ta ner massa Heartless. Och så ska vi använda magi där nu, så det blir nice. Yeah. Up is the usual direction. Well, never hurts to have your head in the clouds. Det är sant. Exactly. Yeah. Vi gör det här, det går bra. Så la vi vad det blir fantastiskt. We're leaving. Åh, det är så konstigt. Det är så konstiga dialoger de har, men det blir bra. Det blir bra. Vi fixar det här. Okej, okay, nu får vi köra. Vad är det? Oh! Vad är pengar? Money står det bakom mig. Okej, okay. Jag undrar om jag måste flytta mig. Men jag tyckte det var så bra här. För det är som en grej, annan grej som en viktig grej på andra sidan. Ja, det löser sig. All right. Oh, vad många. Okej. Okay. Du kan använda dolda magier. Du kan kasta dem med styrkorset. Command menu. Bla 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 bla. Jag förstår. Okej, okay, close. Ja, där. Okej. Okay. Fire. Oh, okej. Okay. Bam, bam, bam. Hopp, hopp, nej. Hopp. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ta. Au. Lightning shard, okej. Okay. Hur vrider jag upp på bra sätt, så. Den där grabben där vi ska locka. Locka den andra, dig ska vi locka, ja. Och så gör vi så här, och så gör vi. Håller jag på där? Åh nej. Kan ju kan hila mig. Jag fick en heal där. Tack. Tackar. Hopp. Yeah boy. Yep. Yep. Oh, Donner gick upp level. Nice. Oh, vad det där? Vad coolt det ser ut. Oh. Maximum HP increase. Och defense. Ja, alla gick upp level. Nice. Open option menu to use and equip items you find. Har jag hittat ett item?
Vad var det jag missade? Jag kanske ska flytta mig igen ändå. Jag hade inte tänkt det, men jag tänker att det kanske är lite vägen ändå. Det är coolt att se lite grejer där, men det är alltid kommer grejer över alla hörn. Alla hörn och kanter. Abilities. Okej. Okay. Wait, what? Kan jag bara... De här är equippade. Jaha, zero XP. Så vi inte får dem med XP. Tack, men nej tack. Va? Okej, okay, jag har inte lärt upp än alltså, okej. Okay. Här är massa grejer jag kommer att lära mig sen, tror jag. Items, om jag kollar då på... Kan jag kolla på... Nej, okej, okay, jag har inget lightning shards. Okej, det blir bra. Och den här kan jag använda här. Okej, okay, jag förstår. Det blir bra, vi löser det. Vi utforskar lite grann. Okej. När du springer kan automatiskt springa. Okej, okay. Vi springer upp. Bra, spring! Yay! From zero to hero. Bam! Give me that money. För det heter money. Yeah. Give me that money. Give me that money. Jag undrar om jag måste vrida. Jag har alltid fel på det här med hur man vrider kameran. Upp, hör den där. Jag måste kanske bara vänja mig. Det är som vanligt. Varenda gång jag har ett nytt spel. Så hur kan jag vrida kameran? Jag blir alltid olika för mig. Right. Oh snap. Jag såg att någon spelade lite grann på just den här versionen. Man ska leta efter den Titan tror jag någonstans. Det ska vara coolt. Vi löser det. Vi tar ner dem. Nämen. Did I make a turn at the wrong rock? Nej. Vi sprang rätt. Hey Hercules! Where are you? Hercules? Oh! Wait, what? Ja. Jag tänkte att vi kommer fram när vi pratade nu. Jag bara, va? Nej, det var bara titeln. Okej, jag förstår. Och jag var helt bara, va? Vad är det som händer? Jag bara köper allting. Jag bara, det där var ju coolt. Jag bara accepterar varenda grej. Det är en bra egenskap tycker jag. Oh, en heartless. All right. I know I dotted my eyes. So what gives? Who could possibly be trying to give me a migraine by yodeling that Yutz's name? Hey, what's up? Really? Hades? Aww. It's just you. It's just us. You, that's cool. Don't forget, I can always turn up the heat. Oh, han är så arg. Jag får jobba på det. Then where's her? What is everyone's infatuation with that stone? You know, never mind. Ja, cool. Oh, sure. So you're up to no good again. Yeah, man. Of course he is. Alltså bra dialog, vi fixar det. What is this, Sparta? Ja. I'm on a schedule. Don't have time to toss around the old fire and brimstone. The whole cosmos is basically waiting for me to, you know, conquer it. Nej, vi ska nog stoppa någon, skulle du säga. Vi är level 1, men vi löser det. He thinks he can actually pull it off this time. Where are my titans? Åh nej. Åh nej, de är ganska stora titanerna va? Hello. Åh nej. Åh nej. Okej, det här blir ganska besvärligt. Men gud, det är som när jag såg på filmen och kom bara en lava till tavan. Bara, hur besegrar man den? Ja, vi kom bort från honom i alla fall, så det är bra. Då har vi en chans. Jag tror att han kan bara slå ner oss direkt ju. That's an sailing. Ja. Ja, jag skulle vilja lota klart det. Vad grejer att lota för tusan? Burnup. Sailing right to where I left. No biggie. Ja, säkert. Det var ingen dum idé, va? Nice work, boys. So, back to the whole cosmic coup thing. Ja. Han ska alltid release the titans, alltså. Det förstår jag inte på.
Den nedre Hades. Ooh. Really? Maleficent? Nej. Jeez Louise. Seriously. When it rains, it pours. Är det Maleficent? Okay. Who's the best? Nej! Fattar du Petter? Och Maleficent. Petter! Hallå Petter! Ah, perfect. Now I gotta put up with you too. Funny, I don't remember you doing me any memorable favors. So, you can keep your heartless display. Igen, alltså. I'm going back to my original plan, all right? So, toodaloo. Exits that way. Hey, it was great seeing ya. Happy trails! We are not here for you. I have my own business to attend to. Åh, ska vi inte vara besegrade då? All I need to know is if there is a distinctive black box somewhere in this world. Black box. Jag tror vi skittar den. Don't tell me. You're after the one Zeus hit on Earth? Possibly. If I were, where might it be? Åh nej, vi skittar den först. Jag tror det. Vi ska besegra dem allihopa. Det var inte en chans. Åh, Jesus. Jag är bara taggad, för det har varit alldeles mycket story. Jag vill hoppa in mer action, för jag vet att det var ganska mycket springa omkring och bara göra grejer. Och sen var det som story i epoker, vilket är fine. Jag gillar ändå under story mode liksom. Men det är ännu roligare när man får liksom utnyttja områdena och springa omkring och kolla grejer. Men det känns som att vi har varit med mycket på gång nu. Hej Hercules! Yeah! Ja, oh, passande att vi kom just till honom som vi letade efter. Found him. Yeah, I guess this counts. Åh nej, Kalle Agge, nej. Så dumt. You guys are here. Donald, Goofy. Yes. Jag är redo för att se The Hero. I'm impressed. Det är så vi jobbar. Yeah, thanks Herc. But what's going on? Jag tror att det var inte så himla mycket Roscoe-spel när vi körde förut, så jag är lite ovan att höra dem prata så mycket. Take a guess. Starts with an H. I get the picture. Så Hades höll på. We bumped into the H-ster on the way here. He said something about conquering the whole cosmos. All of it, huh? Nice of him to show a little self-restraint. Some vanligt. Well, whatever he's planning, I'll see him running back across the sticks. Yeah. That's our Herc. Ah, det är bra. Haha, sträcker oss där hero posen. Helt rätt. Okej. Okay. Åh, Mogwai! Vi ser honom så. Det är från Final Fantasy. Det är en liten, ja, jag vill inte säga Teddy Björn, men hon ser nästan ut som det. Vi save points. Där kan man spara. Bra. Moogle, en Mogwai. Mogwai, nej det är ju even Gremlins. Moogle. Branches the Moogle shop can find a box of blood. Yes, de säljer grejer. Adventure, Moogle har skrivit en new item stock. Ah, yes, yes, yes. Okej, så köper jag grejer. Åh, förlåt. Final Fantasy, det är så mysigt. Hur mycket pengar har vi? 80. Mäp, mäp. Det var inte så mycket som jag hade hoppats på. Vad kan vi... bälte. Ja, men vi köper två såna där. Så att vi har lite heals i alla fall. Det är ändå vi hade råd med, men det är okej. Okay. Workshop. Just man kan göra grejer i workshopen, ja. Precis, precis. Okej. Okay. Collector's gold complete. Jag fick ett item. Okej. Synthesized item, okej. Okay, så om vi, då kan jag göra såna här. Om jag hittar Wellspring Shard, Lightning Shard och Rattling Shard, två stycken varje, så kan jag göra en sån som ger, healar 100 HP per gubbe. Det är ganska bra. Så det här är allt vi kan göra. Det är schysst på workshopen. Det är det. Vad var det här? Collector's Guide. Det är också så här, hitta fler grejer. Okej. Okay. Obtain 4 different synthetic materialer. Okej, okay, då får man saker. Schysst. Tack så mycket. Save. Lika bra att spara. Total unlocked. Ja, men vad bra. Jag behöver ingen just nu. Just nu behöver jag spara. Så det är det jag kör på. Åh, nu känns det bra. Nu känns det jättespännande nu.
Jaja. Det känns också bra att Herc nu blev en fjärde karaktär istället för att i förut så blev han som... Tog han över en annan plats bara. Oh, kan jag springa upp dem här? Vad är det? De blänker ju. Kan jag inte springa på dem då? Nej. Okej. Okay. Ja, det är för att jag måste hitta en cutscene först. Gud, nu är det mycket cutscenes. Men det är nära. So, nära Sora, där, tror jag. Is there a reason you guys are visiting? Vi behöver hjälp. I'm guessing it's not just for the cheese and olives. Oh yeah. It sounds like somebody forgot. Det är väldigt gott. I just took my time remembering. Så dumt. Herc, I came here so I could ask you something. Ask me? Yeah. Mm-hmm. Do you remember the last time we were together? You were feeling down and out. Hmm. How'd you get your strength back? When you jumped in and saved Meg? That's tough. All I know is that she was in trouble. Suddenly, I wanted to save her with all my heart. Ah. It's not like I could tell you how. Men man. När det händer, då man bara hoppar in, då är lite av en hjälte. That's why I need you, because I was hoping you might have a solution or something. I'm sorry, Sora. Ingen snabb lösning här inte. Min hjälte, det är ett hårt jobb. Åh nej. Kom igen. Paja stora finsta tyn. Inte okej, okay, kompisar. Okej, okay, nu. Det är lugnt. Vi har det. Jisses, okej. Nu ska vi kasta vatten på de här kanske. Om du tiltar in L mid-air och trycker på fyrkant så gör du en slide attack runt pelarna. Okej. Okay. Flow motion. Okej. Okay. Trycker du flow motion super slide get you... Okej. All right. Coolt. Yay. Jisses för de tålde. Okej. Okay. Vad säger som att göra lite magi på de här? Vatten. Och den var inte så stark. De gör inte så snabba heller så. Okej, vänta. Jag hänger inte helt hållet med, men okej. Yay! Ska jag illa fler stycken? Jag förstår. Okej. Okay. Det var ju nice. Kom hit. Ow. Nu du, vatten, yay. Så ska det se ut. Yeah, boy. Yeah, och så gör vi så här. Nej, inte eld! Nej, det kan ta dumt. Awkward lever. Yeah. Snyggt. Kolla, så bra. Det var den sista den striden i alla fall. Låt mig slåss mer. Nej! Pegasus! You're okay. Yes, det är inte Vito! Hoppas jag har som gör rösten också. That didn't look so fun. No, not with the Heartless involved. We're just lucky our friend showed up. Yeah, verkligen, tur. Sora, Donald, Goofy. Guess I owe you a big thank you. Sure. Meg, you need to stay someplace safe. We'll search the city and make sure everyone manages to get clear of the fire. Be careful, Wonder Boy. Wonder Boy. So, you guys in? Of course we're in. Vi är hjältar. Break a leg then. Ja, det är det vi gör. Hjältarna. You should go with Meg. Jag ser fillet där. Så kan jag inte prata. Kan inte säga någonting. Jag vet inte den DeVito som jag röstar på fortfarande. Daddy! You gotta keep her safe. Daddy DeVito! Kanske var för dyrt. Kanske. Jag tror det. Det är dyrt för en kändis här. Nej. Är det skrik och panik? Skrik och panik. Hey! I hear a voice! Skrik och panik! From which way? Over that way. Det känns som väldigt mycket som i filmen det här, mina vänner. Kommer det komma en hydra också? Jag vet inte. Help me!
Eller? Oh no. Oh no. Girl caught in the fire. All right. Let's go. Wait. Running's too slow. Then what's the other choice? Kan jag kasta oss? Get on that. Okej. Kan du inte bara kasta oss? So. This? That's good. Now hold on tight. Du kan ju bara kasta oss istället. Maybe we should. Jag kommer ju... This is a good idea. Kommer ju landa på henne sen. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Ja men hjältar de landar alltid på två fötter. Visst är det så? Bra syn har inte han. Eller var det? Okej, det kanske var riktigt. Jag trodde det var skriket. Thank you for saving me. Yeah, no problem. Vad gjorde vi? We better check and see if anyone else needs us. Alright, vi räddar resten. Vi är ändå hjältarna. Well. If it isn't Sora and the king's pawns. Oh, Maleficent. Och Petter. Pete. Are you the reason the Heartless are here? Certainly not. Varför inte? Maleficent. I don't know about a sidekick, but Kid Keyblader here looks way putier than the last time we saw him. Oh, nej. I say we finish him off while we still can. Waste no time with the boy. He's inconsequential. Tur. We have a far more pressing matter to attend to. Oh, we got to find that black box. Messi. Silent, you fool. Men Petter, as for you, nu vet vi ju. We shall meet again. When I have time for such trifles. Alltså, du. And you better get your act together before then. Later, twerps. Wait! Tur att de inte passar på att ta oss när de har chansen. Tur för oss, jävlar. It's fine. I can take it. Vi måste bli bättre. Det ska vi bli. Sure don't sound like it. Did Pete saying mean things bother you? Oh. It's fine. I can take it. Ja, vi ska bli starkare. You can take it. Låt oss rädda folk nu för tusan. Oh, I just said what he said. I can take it. All right. Nu, där var det kista. Nice. Overlook. Ska vi kolla här borta. Ta den där. Ba! Kör något mer? Nope. All right, passa på att ta dig grejer. Bonk! Jag tar en staty på Hercules. Bonk, nej. All right! Map. På området. Okej, det är min map. Nice. All right. Det var inte schysst. Så ser vi en nyckel på kartan. Yay! fantastiskt ju. Save it! Nu har inte Herc med oss längre. Bearnap. Ja, men det är lugnt. Gud, vi har inte hunnit slåss någonting. Vi har bara kört den här biten. Men nu börjar det, för nu har vi en minimap. Och nu borde det vara mer. Utan det blir mer cutscenes. Kanske mer Heartless. Ja! Okej, vi hoppar till! Åh, nej. Okej. Okej, bap. Så ja. Yeah! The stream! Yep, water. Yeah, boy. Whoop. Blazing stone, nice. Ow. Okay, bra. Up. Whoop. Snap. So yeah. Yeah. Hup. Ah yeah. Jag behöver bli snabbare om det. Man måste vara snabb och byta. För det är ingen pausning när man ska göra grejer. Man måste verkligen köra. Oh, han blivit. En frusen verkligen. Coolt. Bank. Vem är som har ice? Jag vill ha ice. Det lär var Donald. Yep. Maximum HP increase. Nice. Men kan det inte bli cutscene igen? Nej! Jag vill hitta Söps. Nej. Au. Jag har ju vattenattacken i och för sig. Vattenmagin. Vad var det?
Huh. Fellas, I just got a crazy idea. Oh! The shield! The shield! Okej, okay, jag ska loota den bakom oss däremot. När du reser omkring kan Storas fram, jag kan göra team attacks. Vissa områden kan trycka upp trekant och så kan jag göra grejer. Pröva vad som händer grejer. Nice! Men det ska vi försöka. Yeah, seems like it. It'll be great, though! Jag ser bort de småsa tiorna. Japp, japp. Oh, celery. All right. Man måste passa på. Jag vet aldrig, nu börjar de inte ha några grejer. Då måste vi passa på att paja så vi får mer saker. Var det vi gick för? Ja, de var här jag såg. Jag tror att de grejer vi missade under striden också som bara försvann. Vilket sög. För det ville jag inte ska göra. Och där hörde du, där får man inte missa. Boink! Ja, ah, det var mana. All right. Lite mana. Trinity Shield! Oh, wait, what? Oh, ska jag styra den också? Oh! Genom dörren där, vad händer då? Jag vill pröva. Kan man gå igenom dörren? Kan du... Ah! Kan du inte... Vi prövar. Jag vill in genom dörren, jag vill pröva. In genom dörren. Det gick in bra, det gick in bra. Jag ångrar mig, jag ångrar mig. Ah, dåligt, tillbaka. Tillbaka, tillbaka, tillbaka. Trinity sled. Så dumt bra. Oh, hello. Nej, men... Boink. A potion. En liten potion. En liten healy, healy, healy. En liten healy potion. Loink. Kan jag vara här nere? Nej, jag är alldeles för van för att kolla skatter. Jag bara, är någonting bakom mig nu? Oh! Oh! Okej. Okay. Gick det bra? De klarar sig säkert, tror jag. Wow. Och hopp. Och... Wow, attack! Oh! Oh, oh, okej. Okay. Okej, okay, bank. Yeah! Åh, för att när man förstör en heartless, det här hjärtat som kommer ut i dem då, det ska tydligen bara befria dem, så det är, inget, det är inte som man dödar dem, precis. Man befriar dem. Förstör saker. Då är jag. Kan jag gå upp här? Nope. Wabba, wabba, wabba! Yep, heartless! Upp! Nej, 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 nej. Yep, där. Yep. Wow, ovanför. Yes, snyggt. Ska vi hjälpa? Flare magic. Okej, okay, gör det. Åh! Det känns som vi gjorde det fel tillfälle dock den där. Yep. Yeah. Mycket sådana där attacker man får vara lite redo för att göra lite roliga kombos. Det gillar jag. Det är mysigt. Ja, mysigt. Det är kul spel. Vad är allt? Hej hörni. Klarar ni er? Nej. Kan vi prata med dem typ? Kan vi göra? Åh, folk behöver hjälp. Oh, potion. Tackar, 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 tackar. Gick vi upp här? Var det här från vi kom då, eller? Oh, en liten skattkista minsann. Boink. En ether. Tackar, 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 tackar. Gäller att loota, hitta många grejer. Jag minns att det var... Inte svårt att hitta saker senare, men det blev som en grej att man får ändå söka mycket. Jag vet inte hur de kommer göra det här spelet då. Det kanske blir värsta grejer. Kanske det blir jättesvårt. Försöker de här? Yeah. Yeah. Hey. Wellspring. Something, something, something. Yep, jag är redo. Jag är redo. Oh. Wow. Ow. Okay, my bad. Så... Gick vi, får vi fel håll? Hej! Blackswind blah blah. Okej, okay, en grej till. Shield belt. Wait, what? Ursäkta. Ursäkta, men hela statyn här. Nej! Jag vet inte om det är en grej man ska förstöra dem där. Men nu har jag gjort det några gånger. Så varför inte? Jag vet, nu ska jag kolla. Om jag då har... equipment var nästa upp i för sig. Sora. Och sen kollar vi i armor. Shield belt. Oh my god. Vad står det? Vad är det som... Ja, det står den defense 1. Så. Ah, okej. Okay, så om jag har något annat så kanske det blir mer så här bara... det här blir bättre bred. Ah. Ah. Måste equip items. Så glömde jag bort. All right. Det är bra. Så ja. Så, oh, vad händer här?
Ah. Wait. Oh, okay. Vi kom bara runt. Jag förstår. Ready? I'm ready. I'm so... Nej, jag gjorde det igen. Ah, jag var inte redo. Sorry Goofy, stå inte där uppe, det bränner dig. I'm ready. Go. Oh, nej. Kan jag klara av den där gången då? Oh, där har vi den. Yes. Oh, snap. Okej. Okej. Hitåt. Ej. Försök. Och... oh, nej. Ah, vi får inte döda mina kompisar. Oh, nej. Water. Yeah. Yeah, boy. Ja, boy! Nej. Vart är du? Där har vi det. Oh, yeah! Är det något fight-systemet nu i det? Det är inte så intressant raserat egentligen, men... Det känns enkelt att styra runt faktiskt. Och det gillar jag. Hej, mår du bra? Du ser ut som pattan. Oh, thanks, kid! Ja, det är lugnt, kompis. Bara bort den där. Celery! Yay! Och en lemon, en citron. Och en till citron. Oh. Bra för att förstöra saker ibland. I det här spelet i alla fall. Boink! Vet inte vad det gör. Det var bra. Bubblorna. Det här är en save. Ja, men... spara då. Det är lika bra att passa på. Jag hinner köra lite mer till. Det blir gissat för långt avsnitt det här blev. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. För det är nu vi kommer in lite mer action. Så nu vill jag göra mer grejer. Boink! En potion. Tackar. Varför fick jag en potion nu? Är det för att det är en boss på gång? Boink. Ah. Oh. Det är boss på gång tror jag. Eller mellanboss. Åh oh, nej! Someone help! Oh. Where did all these monsters come from? Oh no! Hercules! Where are you? Ah, vi är här. Det är lugnt. Oh no! Vi fixar det! Yes! It's on the way! Hang on up there! Hotheads! Who are you three? Where is Hercules? Nej, jag vet inte, men jag är här. Vi är hjältarna som ingen ville ha! Vi fixar det! Okej, vi gör så här. Kolla, vi gör så här. Bunk! Och bunk! I know what to do, Sora! Let's do it, Sora! Whoa. Yes! Krossa dem, Sora! Okej, upp. Bonk! Bonk! Yep. Yeah! Au! Hörru! Yeah! Maximum level increased. Snyggt! Snyggt! Nej, gå fort! Vi fixar det. Inga problem. Det är lugnt, kompis. Thank you. You're so kind. Ja, vi gör vårt bästa. Keep training and one day you'll be great heroes just like Hercules. Ja, men tack. Vi gör vårt bästa. Till och med bättre. Till och med bättre heter. Is it that obvious? Come here. I think we all have a ways to go, but we'll get there together. Yeah, vi gör det. We will. Gal. Golly. All right. Keep searching more people. Okej, mer folk behöver hjälp. Mer folk och mer trubbel. Oh, vi kör den här. Varför vill vi göra det? Oh. My bad. Sorry. Det var jag. Magic ring. Ooh. Sora, kan du få lite ring? Ooh. AP plus 32 och magic plus 18. What? Jaha, eller ja, det är plus 2 magic och plus 2 AP, så det är mer, så det var 32. Okej. Okay. Jag tyckte det var galet bra. Jag bara, va? Kan det vara sån boost redan nu, tänkte jag. Okej, okay, oh. Så jag visar sammanfattat vad det blir sen. Inte vad jag får, utan bara
vad det blev. Alltså gud, det här är ju jättekult. Allting bara går sönder. Oh, hello. Rosemary. Rosemary. Nej. Hello. Det är jag som är Sora. Nej. Hej. Åh, gud. Kom hit när vi slåss. Au. Okej, mina kompisar verkar ha problem där borta. Jag kommer och hjälper dem. Kommer. Här är jag. Behöver ni hjälp så finns jag till hjälp. Åh, jag är rädd. Flare! Yay! Yeah. Så ja. Det här var inga problem. Dog han spår ner där nere eller vad det är? Ja, det verkar inte. Han verkar inte så kul. Japp. Åh, nej. Okej, det var inte så farligt att vara ner där då. Oh, hej grabbar! Hej! Okej. Bank. Yep. Gimme powers. Yep. Bank. Yeah. Oh, jag ska bara tvär upp mig i det här. En mega potion. Ooh. Så han nyser på dem. Så han nyser. Okej. Så, kan vi springa upp här? Upp, det kan vi, men det finns ingen användning av det. All right. Coolio. Wee. Poink. Yeah. Smidig är han så också. Det är bra. All right. Så. Oh. Mer bossar. Fiender. Hej hörni. Not cool man. Gå inte efter så oskyldig på det här sättet. Vad är det om? Bunk. Nej. Byt den andra. Där. Bunk. Så ja. Yeah. Hopp. Nej det är lugnt. Vi behöver inte göra det. Vi klarar det. Vi gör svaret nu. Okej, nu. Japp. Yep. Kan jag sikta? Det här var tryggt att sikta den här grejen. Hej. Behöver inte sikta. Nu gör vi så här. Bank. Så. Det var snabb som tusan med de där verkligen att göra. Au. Du där. Du är död. Nej, det är död. Du är med. Du är död. Det gick bra. Så här. Fire. Water menar jag. Yeah! Det gick smidigt. Hej hörni. Är vi... Tack. Oh, potion. Tack så mycket. Nej men. Bonk! Vad förstörde de där? Jag vet inte varför. Det känns som en suspekt grej som kan göra någonting. Jag har ingen aning. Okej, vart kom... Vi kom därifrån va? Gjorde vi. Suskitot. Oh my god, det här känns verkligen som ett... Wellspring shard, nice! Här känns det som det kan hända någonting. Som alla andra ställen i för sig. Hello! Åh, ni! Not cool, man! Bunk! Yeah! Bunk! Yeah! Bunk! Yeah! Så! Nej, men... Flygande fan, flygfan. Så. Upp, du är uppe. Nej, jag gick upp fel håll. Kör den här. Det är bra de här attackerna, det känns som en väldigt OP. Någon kvar? Jo, det var det. Okej. Nu då. Så. Perfekt. Tjena. Ja, varsågod. Ether, tackar. Det är bra att hjälpa folk. Och så får grejer av dem inte, så är det bara bra att hjälpa dem. Treasure Shield. Ja. Okej. Var det bra? Ja, bra. Det här ska vi inte missa. Ether, nice. Tryffel. Gud, vilken lyx. Inte alla som har tryfflar. Åh, nej. Okej. All right. Vad är det där? What? Det där tror jag måste komma ihåg säkert. Hemligt märke. Kommer säkert vara någonting senare i spelet. Bara hitta alla de där grejerna.
De är gömda överallt. Wow. Ja. Ah. Okej. Okay. Vi klarar oss ganska bra. Det känns återigen som att det här hela stället är så väldigt... Oh, wow, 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 wow. Det känns så farligt för allting. Det känns nästan som att det skulle vara en boss nästan. För det är så himla mäktigt ställe liksom. Hopp. Hej. What's up? Yeah. Hopp. Yeah. Awesome sauce. Awesome sauce. Awesome sauce. Awesome sauce. Upp. Upp. Yeah. Awesome. Nu är ni. Jag är bara nervös. Det känns som att det är så här. Helt plötsligt kan, man kan bara spara vissa ställen. Det är alltid så svårt i sådana här spel. Där man inte vet. Jag skulle verkligen hitta en sparpunkt nu. Innan det händer någonting. För jag har gjort ganska mycket sen förra save-punkten egentligen. Oh. Hello. Åh oh, nej, Hercules. Ah, hej. Åh oh, nej, vi ska hjälpa barnen. Eller barnet och de vuxna. Familjen. Åh oh, nej. Kasta bort dem bara. Okej. More heartless. Åh nej. Okej. Okay. Ja, men vi fixar det. We need to save these people. Ja, men det är lugnt. Det fixar vi. Herc, can you hold the building? Ja, han fixar det. Lilla Herc. Lilla Herkan. Goofy, we gotta do this quick. Vi gör det bara. Fixar det direkt. All right. Och gud, men fick det med blablabla. Okej. Okay. Jag förstår. Damage when with the keyblade guards. Okay, we can use press. Yes, jag förstår. Det är bra. Oh, snap. Okej, okay, vi måste vara snabba med de här verkligen. Oops. Oops. Så, vart för dig? Vatera. Ah. Second form. Ooh. Nu snackar vi. Stun impact. Nu snackar vi. Attacker. Flare force. Nu kan vi göra alla bra attacker nu. Vart är ni? Några fler fiender? Där har vi det. Yeah! Okej. Okay. Water, det är bra. Boink. Okej. Okay. Second form. Yeah! Stun impact. Det var många attacker vi fick nu, verkligen. Hopp. Stun impact. Yeah! Ge mig alla XP! Alla XP till mig! Hopp. Det är bra. Yeah. Oop. Där har vi den. Okej, okay, Watera. Vi väntar några sekunder. Och så hittar vi bättre target. Vart har vi bättre target? Du, där. Så. Watera. Snyggt. Woo. Nu händer grejer verkligen. Second form. Yeah. Stun impact. Yeah boy. Hör du? Nu, det här verkar gå bra. Det känns som det går bra. I alla fall. Nu är det, kör! Vi fan nöter igenom massa grejer! Do great, man! Okej, okay, det är lugnt. Ja. Japp, okej, okay, så. Watch here. Butter! Second form. Yay! Yeah. Sun impact! Ja, oh, det är coolt! Det är massa grejer nu på gången, och det här är bara början. Senare länk game blir så galen mycket grejer jag håller på. Woo! Åh, oh, vi tog den! Ah! Åh, oh, yeah! Åh, oh, yeah! Snapperoni! Åh, nej! Alright! Okej! Okej! Are you guys alright? You need to get to safety! Hurry! Go! Ah. Quickly! Och sen kan Herc ta oss härifrån. Herkan! Åh, oh, nej, Herkan. Okej, okay, så hur... Jag vill hjälpa honom. Herkan! Åh, nej. Åh, nej. Åh. Han... Det gick nog bra. Jag tror det gick bra. Det gick bra. Han måste säkert bra. Åh, nej. Åh, nej. Hercules, nej. Hur ska det gå? Hercules! Åh. Han klaras. Det gick bra.
Jajamän. Han behöver dock kunna släppa ifrån sig lite grann. Alltså galet stora muskler, det är helt sjukt. Oh my god. Ja, oh, så sjukt. That's what these are for. The guns. Åh, oh, kom igen. Very nice. Oh my. Åh, inte han. Det är inte organisationen. Zigbar. All this altruism is giving me the warm and fuzzies. So then, does having a heart of light come with an extremely good insurance policy? Just say what you mean. Oh, but I did though. Oh. No good will ever come from putting other people first. Oh, come here, Sigmar. I was able to save Meg's life because I was ready to risk my own. Precis. Because you've got friends in high places, you mean. Ah, oh, come here, Sigmar. Looks like that don't fly for your average Joe. För tusan, Sigmar. What do you know? You weren't even there. If you were, you'd admire Herc's courage. Sant. I don't admire one guy leaping into danger if it means someone else might have to jump in to save him. You're all just lining up to lose out. Oh. Others to take the fall with you. Oh. And you can spare me the usual party line. Hey. Yes. Come here, Sigmar. When they're connected. But if you put too much of that power in one place, some of those hearts might end up breaking. Ah, men kom igen. Vad kom du hit för att vara douche, eller? That doesn't mean you should change. Accept the power you're given. Find the hearts joined to yours. Okay. Why would I ever take advice from you? Jag kom hit och säger det här. You don't have any choice but to follow this sweet little trail of breadcrumbs. And at the end, you'll finally realize what destiny has in store for you. In fact, your reward might be right around the corner. Oh. You're so close. Oh. Ah, alla de här. Alltså konstiga namn. Alltså har de det. Alla är så connected också. Det är ett galet som är connections. Sora, don't let him bother you. He's just trying to get under your skin. He can. But we'll prove him wrong. Ja, eller hur? Sacrifices haven't been for nothing. Självklart. Helt rätt. We're already proof enough. Yes. Ja. Yeah. Awesome. Vi räddar universum. Vi gör det. För vi måste slåss mot titanerna här sen också. Gud vad långa kapitel det kommer verkligen vara. Jag känner inte, det kommer vara galet långa kapitel i de här grejerna. Men jag tror inte jag kommer göra typ en timmas långa... En timme och 10 minuter! Jag kommer inte göra så långa videos här hela tiden. Men, nu fick det bli så. Save point? Någonstans? Continue onward. Vad bra. Vi kör. Någonstans måste det vara en save point. Jag tror jag skulle utforska mer om jag inte var stressad över det faktumet för jag måste gå och läcka mig. Ta de här grejerna. Ta grejer. Ta grejer. Ta grejer. En potion. Yes. Jag förstår det. Yeah. Hello. Oh, hello. Okay, hello. Okay, det är en boss eller någonting. Sen green circle can appear. Okay, short. Short, short. Green circle. Take out the Hortex. Oh, okej, okay, det är den grejen, okej. Okay. Ja, men då så. Kör bara! Pirate ship! Okej. Okay. Yeah! Okej! Okay. What? Attack! Swing. Okej! Okay. Swing! What? Tall enough to ride. Okej, okay. Swing! Yay! Ah. Okej, okay. Cool ju. Au, okej, okay, au. Var inte riktigt beredd på det där. Oop. Ah, han är inte mycket lik var ju. Det är lugnt. Au, okej, okay, kanske inte så lugnt. Upp. Upp, kom igen. Tack. Okej, hoppa tillbaka lite igen. Kan vi locka honom? Inte honom, men all right. Wow, au, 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 au. Ah, wow, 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 wow. Second floor. Yeah. Ow. Ow. Hör du? Sun impact.
Yeah. Kom igen. Ah, igen. Au. Okej, okay, kan vi locka? Nej, locka står inte den. Nej. Och Herog Swing. Okej, okay, bra. Fixar. Det är bra. Står med Mickey Inblade. Yeah. Perfekt laget där ju. Åh, oh, jag får styra honom. Ah, okej. Okay. Hej, ju. Nice. Ah, det är så många kombos. Det är crazy. Hela tiden. Hela tiden. Åh, oh, är det tillbaka? Får vi höra Danny prata? Wonderboy. Wonderboy. It looks like everyone's... Yeah, vi gjorde det. That's great. We did what we could. Ja, vi räddade alla. Inte hela. Busy little bees. Ja, du vet. En hjältes duty. Ja. Mm. Look. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Är det en titan? Är det en titan? It's Hades. Jag misstänker det. Jag misstänker att det kan vara Hades. Men vi tar det. Herc, let's go. Yeah. Right. Vi fixar det. Inga bekymmer. Ah, yeah. Men först ska vi spara. Där har vi den. Äntligen. Kan vi... area selection. Okej, okay, vi kan hoppa till area. Nice. Men nu ska vi spara. Och vi ska avsluta den här videon. Jesus, vilken lång video. Galet, galet coolt spel. Mycket cutscenes här i början, men jag tror det kommer minska över ett tag. Så blir det som i områden. Så det blir såna grejer igen. Och, för det, jag kommer ihåg att det var ganska mycket spring omkring och så. Och jag tycker det är mysigt att utforska massa grejer. Vilket vi kommer göra mer helt enkelt. Men hörni, skriv vad ni tycker om den här serien här nere. Vill ni ska göra en hel serie av spel? För det kan bli ganska långt. Och det kan vara ganska kul. Och sen så får ni förstås säga hur mycket ni tycker jag ska översätta. För i början översatte jag mer än vad jag gjorde senare. För jag kände att det blev så mycket prat hela tiden. Och jag tror att det kan vara... Jag tror att många av er förstår ganska stora hela vad som händer. Men vi vet inte. Jag lämnar till er i kommentaren i alla fall. Tack så mycket för att ni tittat nästa gång. Det är jag som Dano. Hej då!